Alltså först innan själva jag ska hoppa in och snacka om dagens video så måste jag ändå säga att det är sjukt kul. Jag sitter och kollar på FA-gruppen just nu, Chelsea-Leicester. Jag tror det är 10 000 på läktaren. Det är ändå, alltså så här, det måste man ändå ge att det är... Shit vad glad man blir! Och så är det 8 pers i Sverige. Men den diskussionen tar vi inte nu, men det är ändå fett kul att liksom... Så också om jag är lite ofokuserad i dagens video, om ni bara säger, vad sneglar han på där borta egentligen? Så är det FA-cupfinalen. Den är säkert slut när videon kommer upp, för jag måste hinna redigera den också. Men jag ska på den i bakgrunden lite grann. Tja. Sen videon igår så sa jag, nu ska jag sätta mig och spela lite mer Weekend League efter jag hade spelat in den. Men det gjorde jag såklart inte, för det var fredag och man spelade ingen mer Weekend League naturligtvis. Men idag så har jag spelat 2 stycken matcher och det såg, alltså såhär, jag hade på kameran. Eller jag hade på videon, men jag snackade typ inte. Men så här såg det ut i alla fall. Där då. Så ja. Si på. Yay. Tråkigt spel. Och så bort det. Så ja. Ja men skojar du med mig eller? Där ja. Nej, det är jag. Ah, skojar du. Alltså, vad... Nej. Pay to win, din lille fegis som... Så vi har 3-2 i Weekend League, så vi kan ju tvärglömma Elite. Ja, jep. Förhållman är för dålig. Så är det. Jajamän. Sen hade den där, jag tyckte den där snubben på slutet hade tur. Han förtjänade inte att vinna. Jag tyckte vi förtjänade att vinna. Han hade ett bra lag och jag klagade på att han var pay to win, tror jag, när han hade snipat Baku eller någonting. Som vi för övrigt lär prata om. EA, vad håller de på med? Vad är det här liksom för Team of the Season? Jag tycker, alltså såhär, visst, jag vet inte hur hypade ni är för Bundesliga, men för mig, alltså vad är, okej, vart börjar man någonstans? Först och främst, den som snipades igår och höll på, Baku, den där högerbacken med 95 i pace, ser sick ut. Alfonso Davies, 99 pace. Vi börjar på undre raden här. Hummels kan man ju fetglömma. Även om jag gillar Hummels där, så är det för lite pace, jag fattar det också. Angelino känns som en pick som kan vara nice. 90 tycker jag duger. Den där Lacroix där. Jag tror det blir man kan inte säga Lacroix. Lacroix. Han 90 defending, 94 physical, 90 pace. Vad är det ens för snubbe? Han ser ju tvärnöjd ut också. Och så länkar han ju till liksom en Team of the Season varann. Jag vet inte ens, kan man börja fundera, vad gör vi? Müller har helt plötsligt 90 pace. Är han för en gångs skull användbar eller är det så här? Vad går han för? Är han dyr? Är han billig? Jag har ingen aning. Neuer. Alltså så här, ja. Däremot där. Sen kommer det gubbar som man vill prata. Vi måste ju prata. Haaland alltså 95 pace, 96 physical, 98 shooting, 92. Vad är det ens för kort? Att han har 3-star skill, 3-star weak foot är ju det som sänker honom, men han gick för typ millen. Jag tycker det är kort. Han kommer vara så brut, alltså såhär, kan vi bygga lite drafts i veckan eller något bara för att se om vi kan få de här gubbarna, så tycker jag vi borde försöka göra det. Goretzka, Team Nainggolan, 90 plus på allting, sick. Alltså, tänk att teama upp de två, Kimmich, Goretzka, vad är ens det? Vart har man ens sitt lag då? Jo, alltid på nollan, för man släpper inte in ett jäkla mål. Och Sancho, 96 pace, 5-star skills, 4-star weak foot, va? Och så Levansen. EA har tappat. Jajamän, det har de. Det här är för bra kort som kommer i Team of the Season. Team of the Season-lag. Kan vi bara passa på att faktiskt göra? Vad är det här än? Team of the Season. Och så kollar man mittbackar. Hummels kan vi fetglömma. Mukiele är ju sick. Men den här Lacroix här med 90 pace mittback. Okej. Okay. Och sen hade vi den där högerbacken då. Han, ska vi se här. Vad han nu hette.
Baku där, ja. Ja, ja, 95 pace, rimligt. Ja då, och länkar också grön med den där länken. Vad är det där? Nej men kolla här, Kimmich där, ja. Han vill man ju ändå lira, va? Då sätter vi in honom där, ja. Ja då, så där. Ja, så ska vi se bredvid honom då. Vad får man ta då då? Får man ens... Ja, men så, vad är ens det här mittfältet? Och så kan vi köra... Vem ska vi ha ut till vänster då? Köra en flashback Marcelo. Är det kul kanske? Det kan vara kul. Haaland. Där har vi honom, ja. Ja, han ser helt sjuk ut. Och här tycker jag ändå att vi kör en Kylian Mbappé. Det här laget. Någonting sånt här kommer jag garanterat få möta i VL. 100%, 110%. Ja, då. Ingen full kemi där, men det spelar ingen roll för de är så bra ändå. Alltså, ser ni? Förstår ni? Vad gör? Vad har i... Och det här är inte ens fyllt med ikoner. Ah, ja, ni ser ju. Vad har vi Kimmich på? 800k. Det är så urballat. Alltså, fast kolla det här kortet i och för sig. Vad går den här gubben för då? Det är under millen ändå för Haaland. Men det är ju att han har 3-star, va? Ja, men 1,94. Och så har han liksom så här, maxfart 99, acceleration 90. Alltså det här, jag vill ju väldigt, väldigt gärna lira med Haaland. Det kan få bli en draftvecka på något sätt där vi försöker få lite team of the season gubbar att lira med. Sancho såg helt sjuk ut också. Och han var väl också svindyr, var han inte det? Ja, ja, jösses. Och så går man så här och så bara, ah, svett med salt ska vi lira med. Jajamän, och så bara... Det ser så jävla mesigt ut. Åh, det ser så mesigt ut. Jag tänker förresten inför nästa helg kanske, att vi ska skaffa Carlo Strandberg och så lirar vi Isak och lirar vi Larsson i en 4-3-1-2 typ. Som en trio där uppe. Det skulle kunna vara kul, men det tar vi nästa vecka i så fall. Nu ska vi gå för vår elit som jag påstår att vi ska gå för, vilket vi inte ens är nära och vi inte alls kommer nå. Just det var ju folk som bara, ta målsättningarna så kanske du kommer kunna få ett roligt pack. Vill man ha roliga packs? Ja, det hade ju varit i och för sig. Vi har ju inga såna här, vi har ju kanske, ja, sällsynta. Ja, det här är ju... Vill ni att vi ska öppna de här imorgon, eller? Så skulle vi faktiskt kunna göra det. Vi kan öppna ett nu, bara ett guldpaket 26 jumbo. Då skulle vi kunna öppna de här imorgon i en video. Men då får ni tumma upp den här, typ. Någonting. Kolla, rare. Hej. Jag tänker inte göra en packöppning. Jag funderar på att vara klar med packs. Bara för att det är en waste av pengar alltså att slänga in. Men om ni tycker att jag kan... Och det här alltså vi påstått då ska nå elit när vi ligger 3-2. Vi spelar ett par matcher till. Sen ska jag ikväll sitta och götta mig lite. Va? Jag ska ju faktiskt. Nu är det ju lördag så nu bör man ju liksom... Jag har lirat typ hälften av matcherna inför imorgon tänker jag. Så man har 15 kvar på söndagen. Elias Eri. Det här är ett lag jag kan stå bakom. Ja, absolut. Varför spelar han Dembele som CDM? Är det biten på G där eller vad? Och där är borta. Så där ja. Han har ju fått igång målskyttet i den här helgen, Dovan. Ja, nu börjar man ju hitta rätt med honom, va? Det gäller bara att sikta exakt i kryssen. Så sitter. Men han slår liksom de här lätta bollarna. Det där är ju jättefint av honom. Men jag vet inte varför jag... Jag är inte dit, men det är lugnt. Ja, det är lugnt. Domaren. Det är slut på halv... Nej, dags att gå tryhard på med musiken. Nu åker vi. Ja. Ja, det där är väl lika bra att det där blir mål i alla fall. Eller, vad säger jag? Ja, okej. Ja, mål är det i alla fall. Kommer byterna då helt enkelt. Isak in, Filippe Andersson in, Atal in. Det finns ingen idé att krångla tete. Vi har tre stycken klara byten som bara kommer köra. Pig Filippe Andersson gör ju ingen besviken. Nej, är då. Mål direkt med supersubs alltså. Det tog på riktigt mindre tid än min voice crack precis. Vinner dock den, går tillbaks den, spelar in den där, Isak är fri där, ja, och så cross goal, hur är inte det där mål, oj vad BS, det är offside, ja, jag tänkte väl, den där dock är ju nästan, alltså såhär, aj, jag ber om ursäkt alltså, men det, jag behöver göra målet, jag ber om ursäkt, men sen tänker jag ju slakta för allt vad som är värt liksom. Nu vinner vi matchen. Det gör vi faktiskt. Det gör vi. Om jag ska finna få upp den här videon innan klockan
innan, eller typ sen när FA är slut, så lär jag sätta mig redigera nu. Så ni får bara se en match. Det blir inte mer än så. Eller ja, så länge den blir över 10 minuter skulle jag säga. Nu har vi nått bronset, okej? Okay? Vi kör på. Det är bättre att jag redigerar den här, så att jag hinner också spela lite Weekly League eller någonting. Tack för att ni har kollat. Och på återseende ska jag säga. Nej, men vi hörs väl imorgon eller något. Fortsätter den här resan mot elit. Som vi löser. Amen. Det löser definitivt inte. Vilka vinner då? Chelsea kommer ju vinna. Jag vill ju se det här också. Okej, förstå det. Bra. Bra, då hörs vi imorgon. Hej på er.